Maten. Det är bra. Jag saknar svenskt mat ganska mycket, men... Mycket tacos, va? Ja, mycket tacos, mycket friterat, mycket, men jag försöker äta nyttigt i alla fall. Jag och Danny brukar laga ganska mycket mat hemma. Vad lagar ni då? Pasta, pasta med kyckling, pasta med baconsås, pasta med... Mycket pasta? Ja. Gå och ät nu. Hey, Justin.